En fin morgon i Formel 404. Hej och välkommen ska du vara till denna video som är väldigt spontan. Jag fick ett samtal, en kompis till mig, han med den gröna flevan, ni har sett den förr. Så att check gauges lyser och jag har inga oljetryck. Stanna och stäng av. Stanna och stäng av. Stanna och stäng av. Så gjorde han. Och han påstår att motorn fortfarande går bra, men att den kändes lite muppig, konstig sådär. Så nu beger vi oss en bra åktur här, men kaffet är med, radion finns ju som ni vet. Och ja, vi ska ta en titt tillsammans tänker jag. Vad kan ha hänt med det där? Jag tror inte vi kommer kunna reparera någonting idag, men det är olja på baklämmen. Bilen har varit inlämnad och hetvattentvättad. Så att det borde vara, det är både bra och dåligt. Nu måste ni få se här min vy här. Är inte det här fint? Kolla vilken morgon här. Jag tycker det är vackert. Den här vägen är väldigt vacker. Jag antar, det här är bara en ren chansning, men i och med att jag har hållit på ganska mycket med de där motorerna, så tror jag att han har skjutit oljerör. Någonstans har oljeröret gått av. Och jag vet ju, sen vi bytte fram axel på den, att det är ett oljerör som en verkstad tidigare har skarvat med slangen. Det kan bara vara det som hoppat isär, eller slangen har spruckit, eller hur som haver. Så ska vi åka ett gupp här nu. Det här är alltså som åka äkta epa. Men jag har en timmerbil framför och han håller 60. Och det är ungefär lagom och jag också håller på de här små vägarna. Så det stör mig inte. Han har nog funderat på varför jag sackar efter. Men ja, jag har inte så bråttom. Eller timmerbil var det inte. Det var en bil som ska flisa. Ja, i alla fall. Så vi ska åka dit idag och försöka att reda ut och bena ut vad är det som har hänt. Är det oljerörerna som har gått? Då måste han ju beställa ett par oljerör. Är det oljekylan? Det tror jag inte det är, för att den är ju... Ja, jag tror inte det. Det brukar inte vara det. Det brukar vara oljerör. Eller om man har skjutit oljefilteradaptern, eller hur som helst skulle man ju ändå vilja byta oljerörerna i alla fall, med tanke på den där tveksamma skarven där. Ja, jag är inte så förtjust i det där med skarv med slang. Det går att skarva med slang om du skarvar det fram. Det vill säga alltså fram där slangarna ska sitta. Skarvar du där, då kan du också, ja, vad ska man säga? Det finns en små hullingar. Eller så kan du kona, du kan göra någonting. De här har bara slippat rent slangarna, eller rörerna, och trätt på slang. Och jag förstår det, för det är så trångt där, så det är väl så man får göra om man bara måste hem liksom. Ja, jag ska inte bladdra med mer nu. Nu ska jag köra lite bil här. Och sen så syns vi när vi tittar på den gröna. Då är vi tillbaka vid den här pärlan. Ja, den är upphissad och klar. De här ska tåla 3 ton eller 3,5, så det är ingen fara, men jag gillar dem inte. Dock är den här bilen så hög, så än så länge så är det ingen fara att lägga sig under. Men har man en lägre bil så ska man inte göra det. Nu ska vi se om jag kan lyckas få på en lampa här. Det fick jag. Jag ska se, hur gör man? Ja, den är ju olja på klumpen, men det här är... Ja, här uppe. Ser ni där, det sitter med en stripe där. Där är oljerören. Det är ju bra. Jävla oljigt, men det har inte läckt något på backen nu. Man ser ju på OSB:n här att det har inte läckt någonting. Så att jag tror ju inte att det är... Titta. Vad var det jag sa? Jag vet inte om ni kan se det på den här kameran, men här är slangen skjuten. Ja. Då vet vi det. Så ska vi kladda lite. Och det är att vi ska försöka lossa oljefilteradaptern. Få bort den. Jag kommer nog inte filma steg för steg, men jag kommer ta er med under resans gång. Tänk om jag hade kunnat byta när jag hade framaxeln borta. I alla fall. Oljefilteradaptern tror jag ska ta bort först, för den kommer vara i vägen för oss. Vi ska upp. Nej, vi kanske klarar det ändå. Vi ska börja med där uppe. Om ni ser emellan där, det gör ni kanske inte. Sitter det som en blå grej. Den ser det där. Det är ett C-clips. Det C-clipset är det som håller oljeröret. Det måste jag försöka att få bort. Och sen måste jag försöka dra ut oljeröret. Och förhoppningsvis är det ett sånt oljerör som går fritt, så att det inte tar i avgasröret, och måste plocka den grenröret, för då är det jättetråkigt. Men det har vi varit med om förr, så det är...
Det finns jättemycket olika oljerör. Som ni ser, den här har ju som någon liten pinne bakåt på röret där. Jag gillar inte de rören överlag, men ja. Vi får se vad det blir för rör. Jag kommer i alla fall att försöka guida honom till ett par AC Delco. Jag river lite och sen så återkopplar jag till er när jag har rivit, för jag måste få med lite briller för det kommer ju stänka olja i mitt ansikte här och det kommer ju... Det är svårt att få upp en kamera och pilla C-klipserna, för C-klipserna får inte komma bort. Jag kör på lite. Vi har i alla fall hittat felet, så nu är det bara att hoppas att den här lilla rackaren, The Engine, har klarat sig nu. För det är ju jävligt snabbt gjort när du åker 120 eller 110 och bara tömma motorolja och det blir kuck. Så att, ja, eller kuck. Det blir inte klok, det blir blir det. Jag kör på lite så får ni komma tillbaka sen. Jag fick ta fram stora mutterspickan och sen fick jag dra bort den där med mutterpistolen. Det var jädra, jag hade rör och dragskaft och jag fick inte bort den. Jag kommer ge förslaget till ägaren att göra en kortfilter conversion som jag brukar göra. Så man slipper den där vinkeln, för den fuktar också. Då är man av med den. Men det kan jag visa om vi ska göra det, så tar jag med den här filmen också för alla är nya 6-5 folk. Ja, då ska jag få rinna av sig lite. Sen ska jag dyka in på C-klipsen där uppe. Titta, nu är det borta. Och C-klipsen där uppe, jag vet inte om ni kommer kunna se den, men de är faktiskt borta här. Och jag ska visa er dem. Där ligger de, så ser de ut. Det är de som håller hela oljerörerna för att inte ploppa ut. Så vad är det noga med när man sätter ihop det här då? Jo, att C-klipserna, att det klickar i ordentligt. Här ser ni mer eller mindre deras lagning där med slangen. Och ja, jag ska lätta på det här och sen så, ja, det bara spjälker. Det vart det sörmländska. Spjälker fram olja där. Så nu ska jag bända ut de här och sen ska jag se om det sitter ett främre fäste. Finns det här också på en trågbult som är jättetråkigt att få bort. Men jag antar att det är borta, för det brukar aldrig vara tillbaka satt. Så att jag donar lite mer här, men än så länge så går det framåt. Ni vet ju att jag inte gör så mycket eller inga samarbeten alls, men nu vet jag inte om det bländar er. Men det här, RC Rodcraft The Beast, det är nog det jäklaste jag har haft som muttermaskin. Oavsett batteri eller mutter. Oavsett batteri eller tryckluft. Det här är bland det jäklaste jag varit med om. Han går inte bet på någonting, vet ni. Oj. Akta huvudet. Plast. Men vad det droppar överallt här på min fina skiva jag har. Jag blir så besviken. Ja, nu är jag jätteflott i ögonen här. Och då kan man säga så här, var hade jag annars haft det här? Jo, i ögonen. Så det är bra skyddsbrojs. Nu ska ni få vara med här. Jag ska tända er lampa. Här är oljerörerna när de går upp till kylan. Som ni ser, det här är dags även här. Jag har börjat på att fukta här med. Och rätt snart säger det plopp. Och sen är det jättetråkigt. Det blir jättedyrt. Kanske vi klarar oss att slippa släppa de här. Jag vet inte. Det är lite olika på alla. Där uppe sitter de. Bakom här. Så vi får nog... Ser ni? In där vi ska vara. Ni kommer inte kunna se här. Men det kan vara risk för att vi måste släppa i grillen. Ja, vi får prova helt enkelt. Jag mäckar vidare. Ja, det blev ett bakslag. De här vill inte rubba sig. Och jag är rädd för att jag kommer knäcka hans nya kylare om jag håller på för mycket här. Jag kommer ta tigern och så kommer jag köra av de här. Där och där. För att här skadar jag ingenting. Och sen lossar jag fästet efteråt och lyfter upp och sen in i skruvstycket. Den här är redan, innan jag ens har försökt ta i så här den här böjd. Så att det kan hända att det luktar ny oljekylare också. Eller om han som mäckar kanske har den på lager. För det är inte så svårt. Det är bara de, kanske de och de. Så är den borta. Hellre det än att byta hela kylan. Alltså att man har haft sönder den bakom, vill säga. Då var rörerna borta. Ja, har det gått bra? Ja, jag hade ju hoppats på att klara kylan. Men jag förstår att många kommer tycka nu att varför tog du inte det bara lite lugnare? Varför var du inte snällare? Jo, för jag trycker på nu här uppe och då gick det hål här också. Och de här fästena här är ju... De var krökta innan och jag bara kände på dem lite och... Ja, ni ser, det är ju söndersprucket, va?
Ja, du kunde ha varit försiktig. Ja, det hade kunnat varit. Men E4, ett hål, potthål E4 eller vad ska man säga, ett hål i en grusväg, det är inte försiktigt. Så då går det då istället och så står det som en kvast ur kylan och så blir han stående. Tror inte på det. Och sen ser ni ju hur mycket är i det här. I min tanke var ju få den här, sätta det här i skruvstyck och försöka, men jag tror det är dags för en ny. Oljerörna då. Jag la de här bara så ni kan se när jag slänger dem. Där har ni felet. De har ju skarva oljeröret med en tygarmerad vattenslang. Så den här är ju slime liksom. Men den bilverkstaden har stängt för gott och det var tur där, så den behöver vi inte hänga ut. Ja, så kan det vara. Jag ska höra av mig till ägaren. Jag vill göra en bombproof som jag säger, börja med den här. Och det är ju flytta F-system, det är klart. Jag vill även fixa det här oljeslangar, oljekylare. Ja, det bästa hade varit tycker jag tryckta slangar, alltså pressade slangar. Men typ åka till Hydroscan. Men det är så jävla svårt att hitta den gängen i blocket. Det går att köpa från USA och sådär. Men alltså den här bilen. Visst, det är roliga grejer. Det är samma vi har diskuterat om vi ska ta bort en ljuddämpare på den. För det är ju, jag gillar ju den sången. Men den är så jävla fin. Och ni ser ju liksom bara bakom kylan. Vilken ser ut så här? Från 90, vad är det? 6, 7, 98 kanske. Jag kommer inte ihåg. Vilken ser ut så här liksom? Om man sköter sin bil? Ja, det kan man väl säga. Så att, jag tycker inte det. Att vi ska liksom förstöra för mycket med en öppet filter och så här vill ju folk. Men alltså den är så jävla nära. Han har originalhjulen till den. Dock har han de fula. Jag tycker de här snyggaste är som svarvade. De skulle jag vilja haft om jag hade haft den. Vi har även funderat på LED-ramp på taket då, för han vill ju åka och titta på djur på kvällarna. Men den är snygg original. Jag säger en frostfri frontbåge med 2 Bosch Big Knick, för då blir det tidsenligt. Jag ska försöka bearbeta herrn som äger bilen. Får vi se. Han är alldeles för snäll så han kommer gå med på det. Men i alla fall, jag kommer skicka en inköpslista till honom vad jag tycker. Jag tycker vi ska ta bort filter läcker, oljefilteradaptern. Ta bort den vinkeln där, sätta ett kortare filter, det har jag på lager. Allting sånt, fixa det här, nya oljor och ny kylare. Jag tror, om man tittar liksom lite överallt, jag har lyft upp slangar vid turbosar och tittar, den ser helt okej ut. Jag tror inte det har hänt någonting. Jag tror faktiskt med handen på hjärtat att den har klarat sig. Det tror jag. Den var ju som sagt rentvättad och du ser, det har ju inte droppat så mycket. Det är ju när jag har lättat på rören, så att jag vill ju inte provstarta heller, för då, det blir bara jobbigt, för jag vet ju att det där skarvade slangen, den godkänner inte jag i alla fall att han åker runt med, för han åker land och rike runt med den här bilen om det så skulle behövas. Ja, vi avvaktar, får vi se när vi tar upp den här filmen nästa gång, om vi har delar eller om det blir, vi vet inte. Vi syns och hörs när vi hörs, hörni. Jag måste flika in här och förklara mig lite. Jag känner att ni inte fick någon förklaring. Jag sa att man kan skarva de här. Här ser ni ju, de har ju bara haft av, de här har inte kört med några ABA-klammer tror jag, det är rostfria. Men de är helt okej. Jag är ju en sån kille som jag gillar ABA-klammer, jag vet att många sågar dem. Men här har ni pressningen original. Jag har till och med sådana fina vantar idag. Om du sågar upp här och sen drar på en slang här som är armerad i metall som är gjord för det här. Det är inte jättehögt tryck om vi ska vara ärliga här. Det blir inte så många kilo. Så att slangklammer funkar. Men det här är ju inte slangklammerna som blir fel. Det här är ju att slangen är ju, ja, den tål inte olja. Om du har en slang, åker till Hydroscan som tål olja, sågar upp här, då har du som riller, nej inte riller, men ja det kan man säga, det är som svarvade spår här i. Om du då klämmer den slangen med en bred, finns att köpa som en bandklamma, eller 2 smala, så kommer de här gummit på slangen gå in i de där svarvade, vad ska vi kalla det, spårerna. Och på således vis kommer slangen hållas fast. Här blir det ingenting som håller slangen. Nu gick ju den här av här och det var ju konstigt, men det har jag aldrig sett förut. Och ja, här är de här tuttarna eller vad jag brukar kalla. Ja, jag vet inte riktigt vad det är, men varför man ska ha det. Det är hål här, de är inte till någonting. Så att de här åker i sopen nu. Men det var min förklaring, alltså att man kan skarva dem på ett schysst sätt. Och så har jag gjort några gånger och det går bra. För det är oftast här de börjar läcka. De här var ju döda hur som helst. Och för er som sågar med tigersågen så kommer det bli lite ledsna på mig nu. Det spelar ingen roll, om det kommer inte komma spån så här. Och här ska det hoppa, de här var ju det antagna, så här bit ska det hoppa in. Nej, ni förstår, det är ingen fara. De nyare använder sig av en sån här stor konnektor och de gamla av en sån här. Jag är ju inne på att sätta så att jag har gamla rörna på den här, för jag gillar dem bäst. Och vi hade den här kylan, och den här kylan i dagens läge kostar 8 800 kronor. Och
Ja, den här bilen som jag har sagt, vi är inte riktigt inne på att vi ska yxa någonting. Men man hade väl kunnat yxa dit en universal och åkt till Hydroscan kanske. Och, ja, som sagt. Jag tror inte på det i det här skedet. Så nu är det bara efterforskningar. Ägaren lyckades beställa en konnektor. Och jag har kollat i blocket och det är rätt gänga. Så det här borde gå att få dit rör från en 94 till 95. För det, jag anser de håller bättre. Jag vet inte oavsett varför. Men jag ska visa er. Om jag har det röret ligger här. Jag håller på och utforskar. Jag ska se om ni kan se. Kan ni se i där hur deformerat det här röret har blivit av ärg emellan. Så det är inte så konstigt att man inte får den grejerna. Ja, så är det och så går det. Så det går sakta men säkert framåt. Men vi gick på backslag. Vi väntade 2 veckor på delar. Nu är delarna här och då vart det backslag. Så är det med gamla bilar. Så att jag efterforskar lite till och ser om jag kan komma på något. Då är vi tillbaka. Nu är det väl ungefär 4 veckor, 3 i alla fall, veckor senare från den första klippet togs på den här bilen. Nu har jag konnektorer, nu har jag alla grejer och nu har också jag snart mörker här. Så nu kommer jag göra så att jag kommer dra dit det här och sen ska jag visa er och ni får vara med på uppstarten om jag får de gamla rörerna att passa. För att nu börjar det här bli lite, ägaren måste ha bilen, det blir mörkt, ni fattar hösten är på intågande. Jag kör på men jag har goda förhoppningar om att det kommer passa nu i alla fall. Nu håller jag på och bråkar här. Rörarna passar inte så bra. Oljekylan var dåliga gänger i. Vi får se om den är tät. Vi kanske kan köra in bilen i alla fall. Den här ska nu gängas den. Och så gängar den i blocket. Och sen sätter jag dit ett kort ACDLK-filter. Då har vi gjort den här 90 grader deleten som jag pratade om. Det är ganska enkelt. Jag kör vidare. Jo, nej. Nu sitter det här. Den där är bra. Den där gängen är dålig. Jag lyckades med en liten mindre o-ring få den att gå djupare och få gäng. Jag kommer inte säga att det här är bra. Jag kommer råda om till att köpa en ny kylare. Jag tänkte att ni skulle få se. Jag ska tända er lampa. Varsågoda. Så blir det med oljefilter delete. Ser ni att jag har lagt en slang där och lite grejer? Det är ju för att det är så tajt så de ligger emot. Samma här framme. Jag vet inte om ni kan se det. Det ligger 2 slangar där. Jag har gjort ett fäste också för det hade inte han. Så gott det går. Nu ska oljan frinna ut. Jag ska ta den lapparna där uppe. Skulle jag gjort innan men ja. Sen är det i med olja och sen är det att prova. Men jag tror ju att det kommer pinka fram vid kylet. Tyvärr. Problemet är just nu att man kan inte köpa en oljekylare. Det är därför vi inte köper dem. Det finns ingen i USA. Jo, det finns en universal. Men då får man ju pressa om rörna. Det finns ingen i Sverige. Det finns ingen på bildemonteringarna. Ja. Det fanns någon i Sverige till 97, men det här är ju fel. Eller ja, nu är det ju här ombyggt så det är de bättre rörna och det är 94-95. Så att, det här har varit långdraget hörni. Men man får inte tappa hoppet. Hoppet är det sista som lämnar människan. Nu är oljan ifylld. Allting är ordnat så gott vi kan. Hoppas vi det batteri igen. Och sen så, ja, det är en 50-50 där. Jag tvivlar starkt, men jag vill bara få, för idagen vill jag bara få den att höra att det inte är motorn i gången. Så vi får se, kommer det spruta olja där? Ni får hoppa upp på en bänk här och så tittar vi när vi vrider igång den. För första gången efter oljeröret har gått av. Hoppas ni kan stå här nu för det är storm här. Vi provar. Jag får inget oljetryck på mätaren. Jag skulle gärna vilja ha den nu snart här. Jag gillar inte att det inte är oljetryck. Den är på full. Den var på full. Nu är den på halv så att han suger i sig. Vi kör lite till.
upp oljan igen. Jag hör faktiskt ett knack som inte jag tycker om. Det låter som det är uppe i motorn och tvivlar på, alltså jag tror verkligen inte att det borde vara bottendelen som går åt helskotta, men det är klart, har det gått utan olja en stund så det är inga läckage. Det är ju positivt. Nu har det ingen roll om motorn måste ur, men det är ju i alla fall bra att det var tätt det här. Det är ju ingen, vad ska jag säga, långsiktig lösning det där, och lägga en mindre o-ring så man får mer gäng, men ja. Kan det inte vara tyst för bilen? Ja, nu börjar vi på att tralla upp igen. Jag vill ha upp den i maxnivå nu igen när vi har startat den ordentligt. Nej, jag ska faktiskt hämta lite olja till. Jag slår upp han helt i max faktiskt. Så får vi prova igen och se om den är tystare då. Nej. Det är nog tyvärr sorgliga nyheter. Det låter som det är lågt ner i motorn. Fan. Ja, det låter helt klart som ett knack. Ett vevlagknack nu. Nu vart jag tyst. Nu vart jag ledsen, ska jag erkänna. Fasiken också. Och blåser gör det också. Det bjuder jag på. Jag bryter här och undersöker lite. Jag har varit lite ställd, jag ska väl ärlig säga det. Det blir ingen bra film då. För nu måste jag fundera och starta om och greja och kolla. Men just nu båda det faktiskt inte gott. Fasiken också. Ja, tar man en magnet mot oljestrålen. Jag vet inte om ni kommer kunna se det på den här lilla kameran. Men då är det... Ja, ni ser, det är metallic. Och drar man magneten så går jag olja i strålen som man tappar ur så här. Ja, jag skrattar till det, jag vet, men ja, jag är ganska ledsen faktiskt om man ska vara ärlig. Det här... Ja, vad tråkigt. Så här. Nu är den här magnetpennan helt sopren, finns ingenting på den. Då kör jag lite så här oljan. Och i botten här kör jag. Och de här trågarna är ju kliniskt rena innan. Ja. Jag behöver inte ens torka av, tror jag. Godnatt 6-5. Ja, det är inte vaska guld, men jag vet inte om ni kan se på en kamera, men alla de här partiklarna ni ser som rinner, det är järn. Eller babbits från lager. Jaha, hur ska vi avsluta den här eran på den här filmserien? För er är det ju en film, men för mig är det ju liksom flera veckor. Jag ska ärligt säga att jag trodde inte att den skulle vara ras. Jag trodde vi skulle kunna rädda den. Han vred ju av den direkt, men ja. Det här är väldigt vanligt på dem. Hur smutsiga i ansiktet, ja, det spelar ingen roll. Men det är väldigt vanligt på dem att det blir så här. Och ja, tyvärr. Jag vet inte om jag kommer inte ihåg vad jag sa för 3 veckor sedan. Men om jag tror jag tog det där med att man kan ju skarva oljeslangarna. Men eller oljerörarna, där slangarna sitter. Du kan inte göra så där utan att notcha ändarna. Eller vad ska man säga, pressa ändarna så de är koniska lite. Och du kan inte göra med vattenslang. För att bli så här. Verkstaden som har gjort det här jobbet finns inte kvar längre. Bara så att ni vet det. Så att det går liksom inte att gå tillbaka så sätt heller. Utan... Ja, så är det. Det vart lite tråkigt, jag vart lite ledsen. Men jag kommer igen. Vi ska nog riva ur maskin han och jag någon dag. Och sen så får vi öppna tråget och titta. Det gör vi nog i ensamhet. Men ja, du ser, nu plingar nästa. Jag fortsätter arbeta och sen så syns vi hörs vid en annan film. Tack och hej.